Nu är det dags för avfärd. Europaresan 2023. Och den här gången åker vi faktiskt till Ukraina. Av alla ställen. Färja från Nynäshamn till Polen, Gdansk. Och så sen genom Polen. Och därefter gränsövergång mot Ukraina. Sen får vi se vart vi landar någonstans när vi är i Ukraina. Men nu ska hojen packas. Håll tummarna att jag inte behöver punka kittet. Sådär. Då börjar vi vara redo. Nu åker vi. Sommarturen 2023 har vi då inlett nu här. Vi lämnar Upplandsbro och första anhalten är att svänga in på ambulansstationen i Solna där jag jobbar. Där ska vi möta upp lite polare och kollegor för gemensam färd. Och det här är inte riktigt vilken MC-tur som helst, utan det här är... vad ska man säga, i samarbete med eller något liknande med en organisation som heter Swedish Rescuers, som donerar med hjälp av donationer till Swedish Rescuers, så åker man ner med prylar till det krigsdrabbade Ukraina. Den här turen som jag ska iväg på nu, då kommer vi att åka med 2 stycken motorcyklar som är i polisutförande med fungerande ljud och ljus. Vi kommer att åka med en brandbil och en spårbil, en bil för transport av avlidna, som tyvärr är någonting som behövs där nere. Vi har även lite andra fordon som vi ska ner med. Resan ner kommer att ta några dagar. Färja från Nynäshamn till Polen. Köra genom Polen. Gränsövergång mot Ukraina. Och sedan genom Ukraina mot slutdestinationen, som är i de östra delarna av Ukraina. Jag kör en BMW K1300 från 2010. Den har 5800 mil på mätaren. 160 hästkrafter och går som ett skållat troll. Min GSA som jag har vanligtvis, min egen hoj, den ligger väl på, ja vad är det då? Det är en GSA, en 1200. Jag tror att de ligger på en 120-125 hästkrafter och sånt där. Och jag kan säga att de här extra hästkrafterna upp till 160, det märks.
Den piper iväg riktigt bra. Här har vi blivande hojåkare från Jala trafikskola. Så nu börjar det dra ihop sig till avfärd här. Det har varit högtidligen överlämnande av bilnyckel ifrån ISAB och Region Stockholm till Swedish Rescuers. Den bilen som ISAB och regionen skänker är ju då en bårbil, en fordon för transport av avlidna. Den enhet som jag själv jobbar på. Nu ska jag bara kila in på stationen här och stationen här bakom mig. Jag ska iväg och klä om. Sen är det avfärd mot Nynäshamn och färjan över till Polen. Då är vi på väg. Och här står det folk ifrån ISAB, regionen, kollegor, politiker och allt möjligt. Så jag har fått ganska bra uppmärksamhet här. Det som inte framgår är ju då av säkerhetsskäl exakt rutt och så där. Det är ingenting som vi har gått ut med. Så nu åker vi ner till Nynäshamn. Och så tar vi färjan till Polen. Därefter så kommer vi då åka igenom Polen och över till Ukraina. Och vi kommer att försöka åka på i rätt bra tempo så att vi kommer fram så fort som möjligt. Då närmar vi oss Nynäshamn. Klockan är strax efter 4 eller strax efter 16:00 och färjan går 18:00, så vi har gott om tid att samla ihop ligan här. Vi blev lite utspridda på vägen ner här till Nynäshamn efter 73an, men jag vet inte riktigt när de släpper ombord oss, men man ska väl ha checkat in en timme innan, tänker jag.
lämnar vi Nynäshamn. Nu jävlar, nu börjar äventyret.